Jag pallar inte sitta live, jag får panik av alla de här äckliga människorna i den här live. Vad är det som typ händer? Ja, jag gör det varje gång jag är. Är detta dessa? Walla, jag knullar din mamma. Så jag knullar din mamma på din pappas rygg. Fattar du det, din lilla unge? Fattar du? Snälla, nästa gång du ser mig, säg det var jag som sa så där live. Kolla vad jag ska göra med dig. Walla, jag ska våldta dig. Jag ska sitta, för jag kör en fyra. Grov våldtäkt. Jag ska äta två gambioner till med sådana här. Men det räcker, Alex. Fattar du det? Jalla, jag ska in i duschen. Må bäst allihopa, okej? Peace out.